du är keff, man. Alla vet, mamma sa att alla vet att du har segvikter. Okej, jag tänker, vi lägger upp en story på Instagram och vi skriver: yo, tänkte filma en video där jag ringer er och snackar lite random shit bara. Skriver jag nummer i DM så kör vi. Och det är det vi ska göra, vi ska ringa lite folk idag. Vi har gjort typ så här två sådana videos innan, tror jag. Jag vet inte riktigt, jo det är två, tre. Jag har gjort några på Snapchat, tror jag. Det var riktigt OG, riktigt länge sedan. King ring, alltså det, men ja. Vill du hälsa till någon till tuben eller? Nej, jag tror inte någon särskild, men fan, det var nice att du ringde alltså. Så jag tänker att vi lägger upp den här storyn så kollar vi vad som händer. Jag vet, vågar jag ringa på min telefon? Nej. Någon som heter Joppe. ATB, Joppe, när jag råkade läcka hans nummer i en video och det ringde typ, vad var det, 800 samtal på typ så här 2 timmar. Förlåt för det, Joppe. Du vet, Joppe behövde gå till typ sin telefonbutik eller vad det var och ändra telefonnummer och massa grejer bara för att jag läckte hans nummer i en video. Nej, det är sjukt, det är sjukt. Fan, ja, sorry. Nu la vi upp den här storyn, what the fuck. Den laddar. Vi får se, folk brukar gå rätt crazy bananas på sånt där. Jag vet inte varför riktigt. Och vi får se, vi hoppas att det blir någon rolig idag. Att någon säger något kul, vi får se. Glöm inte att lämna like på den här videon om du har en till sån här video. Del typ 5, 6, 7, jag vet inte vad det blir. Och glöm inte att följa mig på Instagram, SampeV2 heter det där. Så kanske ni inte missa sånt här i framtiden. Alltså om, tycker folk ens det här är nice. Okej, vet du vad? Nu kör vi, nu är vi inne i DM. Vi är inne här och rotar bland folk, vad folk skriver. Ska vi se, har någon skrivit en. Det har varit uppe i, vad är det, 20 sek typ. Inte en enda skrivit. Jag sa det, ingen vill prata med. Har inte fått ett enda DM? Nej. Nej, jag sa det, varför vill folk prata med mig för? Samuel, du har fått notiser på din IG. Du har fått massa notiser, det är folk som har skrivit nu. Det är bombat. Åh, oh, jävlar vad folk har skrivit. Ey, what the fuck. Fans från Finland som talar svenska. Ey, den ändå ja, rätt ja, kör. Den ändå rätt kul. Okej, okay, all right. Men vi kör. Daniel, jag lånar din lur så folk ringer upp det sen. Jag tänker att vi låter den storyn ligga uppe i typ så här 5 minuter. För annars blir det knall. Alltså det står så här, när jag går in på DM, det står bara så här: Nu. Men vi ringer finlandssvensken. Och jävlar, vänta, det kanske kostar pengar. Det är utlandet, det är Finland. Det är någon i Finland som vi ska... Skitsamma, kör. Okej, okay, vänta, då blir det plus. Hur gör man ett plustecken då? Varför är numret extremt, extremt långt? Det här kommer inte gå. Det här kommer aldrig gå fram. Okej, vi kör bara nu. Har du bra högtalare? Det går fram. Jag blir fett nervös när jag gör såna här grejer. Räse. Hallå? Tjena, tjena. Hej. Tjena. Hej. Hej. Ah, är det sant? Ja, exakt. Tjena, tjena. Du skrev i DM. Nej men gud, jag blir jättechockad. Ja, jag ringer på dolt nummer. Förlåt om du blev rädd liksom. Ja, ah, nej, alltså, jag började undra vad det var. Ja. Ah, tjena, tjena. Men vadå, jag fattar inte. Du bor i Finland eller vadå? Ja, alltså jag bor i Finland. Det är jätte... lite procent av de som bor i Finland som talar svenska. Men jag hör ju på det att du kör lite finlandssvenska liksom. Ja, alltså jag är finlandssvensk. Nej, jag trodde inte folk därifrån kollade på YouTube på svenska liksom. Ja, alltså verkligen. Alltså i min stad så alltså, alla vet ju vem det är. Eller alltså vi talar om dina sjuka challenger och allting. Nej. Jo, det gör vi. Jäklar, vilken stad om man får fråga det? Vad sa du? Vilken stad om man får fråga det? Ja, jag bor i Karis. Vad heter det? Så det är liksom... vet du, alltså vad huvudstad är Helsingfors? Ja. Så en timme från vår huvudstad. Jaha. Så bor jag. Och där är liksom, där bor typ alla som talar liksom svenska. Okej, okay. Oh, jäklar. Ja, fan, var... alltså, vi följer ju mera med alltså svenska. Ja, ah, jag fattar. Men vad fan, ja. Är det kallt i Finland du eller? Ja, alltså, men det är samma väder som i Sverige. Jaha, det är så. Så ni har typ så 15 plus och sol. Nej, alltså det är nog lite kallare. Jaha, vi har fett soligt här faktiskt. Ja, nej, idag har det varit lite mulet. Ja, ah, okej, okay. Jag skojar bara med det. Det är fett kallt och mulet här också. Ja, det var det jag undrar också. Ah, nej, men fan vad kul. Men du, fan vad kul att snacka med dig och hälsa Finland liksom. Ja, det ska jag göra. Ja, ha det fint. Tusen tack att du ringde. Nej, det är lugnt. Tjena, tjena. Fan vad stelt det var i början. Helt knäpptes jag vatten. Fan, hon var astrevlig. Fan, shoutout till Finland helt enkelt. By the way, vad tycker du om den här kepsen? Jag tycker den är nice. Den är ja, du?
Den här kan du köpa på sambreveto.se. Jag kommer lämna länk till sidan i beskrivningen om du känner att du vill kika. Det här är den mest OG kepsen som finns nu, helt ärligt. Jag bär den här dag in dag ut. Jag sover, du vet, jag sover på den här kepsen faktiskt någon gång. Så jag har några andra reserver om den skulle bli liksom lite lucky. Lite länk till sidan i beskrivningen om just du känner att fan vad jag är sugen på sånt. Vi ringer nummer DAS helt enkelt. Här har vi en riktig konung, Oliver Gotmark heter han. Vi ringer Oliver 07033. Hallå. Tjena Oliver. Hallå. Tjena Oliver. Vem är det? Det är Samuel. Ja, tjena Samuel. Tjena, tjena. Jag såg du ska till mig på DM, en liten King Kong Pling Plong liksom. Ja, men det är klart, Vill jag bara kolla hur du mår liksom? Nej, det är så. Ja, liksom lite burgare ska jag käka ikväll tror. Vad sa du? Jag ska käka lite burgare ikväll. Ska du det? Jajamän, en fin bacon börjar lite högre kött. Nej, och ikost? Ja, snyggt konungen. Fan vad kul att höra. Trevligt, blir chockad. Jag bara tänkte, vem är det som ringer nu? Ja, liksom? Vem är det som ringer nu? Ja, det kan man undra va. Ja, nej. Kungen Samuel liksom. Det är kungen Samuel som ringer liksom. Ja, ah, shit, tjena hej. Konungen brukar jag kalla mig själv ibland, men ah. Ja, konungen. Ja, konungen. Ja, men exakt. Ja, exakt. Nej, men fan vad trevligt då. Men var kommer du ifrån då, om man frågar det? Jag kommer från Jönköping. Jönköping, kör till Corona Town. Nej, så där kan man inte säga. Oj. Ja, ja, ja. Corona, oh shit, corona. Ah, nej, jag köpte faktiskt en skyddsmask. Eller jag fick hem en skyddsmask. Ja, jag har det hemma. Du har det hemma, okej, okay, jag fick faktiskt den igår. Går folk runt med sånt där på stan där? Ja, väldigt många. På riktigt? Ja, vissa jag faktiskt. What the fuck? Det är läskigt, ja, gör du det eller? Nej. Nej, du sitter bara hemma och gibbar och gör burgare liksom. Jajamän, det är klart. Jävla konung. Så ja, det där gillar jag. CS, burgare och bara dega liksom. Fan vad nice. Ja, man lever bara en gång. Så man lever bara en gång, så man måste passa på att göra burgare liksom. Nej, men du, då får jag bara säga hälsa JKPG och så hörs vi och syns. Jajamän, det gör vi. Tjena, tjena. Fan, chansnubben då, chansnubbe. Corona, det roliga, eller det roliga, det hemska är ju att corona. Corona, det sprider sig liksom överallt. Nu är vi ute på landet. Någon i Globen, alltså i Globenområdet. Vad sa du? Det stod i tidningen, det stod så här, någon i Globenområdet som bor där runt. Nej. Jo, har fått corona nu. Jag bor fan skitnära där. Det är det jag tänker. Nej alltså, det räcker med att du bara åker typ tunnelbana, alltså här i stan. Någon på den jävla tunnelbanan lär ju typ, aha det. Det tar ju tar några dagar också innan du känner av det. Ta 14 dagar. Det är det jag menar. Hej, kom jag corona. Jag beställde ett paket från Hongkong. Jag beställde lampor från Hongkong som kom förra veckan. Det är fan den. Får jag corona? Sampe ring så har vi ett gött snack. Okej, vänta. Jag vill hitta någon som är så här rolig. Jag går in på era Instagram och kollar liksom. Och ni som har så här privata profilbild eller privata och inte har någon profilbild, jag blir rädd för er. Ah. Mackan? Ja. Tjena, tjena Mackan. Vad händer? Ja, man är lite sjuk då. Nej! Kolla på det. Vad hände? Ja, men du skrev ju till mig på DM där såg jag. Ja. Ja, det var lite, du vill ha lite gott snack så eller vad skrev du för något? Snacka lite bara. Ja, men vad händer då? Jag ligger och slaggar lite i sängen. Ja, du slaggar men så snackar jag i luren. Vem fan är som du? Ja, nej. Ja. Idag så har jag varit sjuk så var jag hemma på skolan men det är läget. Ja, det är läget. Hälsa Göteborg va? Ja. Konungen alltså. Vet du vem Dats Anton är? Ja. Ingen aning. Ingen aning. Om jag säger att han har en stor kagge, vad säger du då? Ja, då vet jag exakt. Vad tycker du om han då? Ska borde han dieta eller ska han ha kvar kaggen? Ja, jag tycker han kan ha kvar kaggen. Ja, eller hur? Jag känner ju också att det är lite typ av hans karaktär. Förstår du vad jag menar? Ja, exakt. Jag har min bicka liksom, han har sin kagge. Någon annan kanske har lilltån, förstår du vad jag menar? Ja, exakt. Vad har du för något då? Näsan, ja. Ja, jo, men det kan jag köpa ändå, det kan jag köpa. Nu har folk lite skrivit här. Nu ska vi se, nu ska jag ringa en kung tydligen. Ja då? Ja, tjena. Följ Merch Sweden på Instagram, även Fredde _ extender. Ja, där har vi det. Nice. Jaha. Ja, okej. Okay. Räcker du? Nej. Alltså, vi stängde av rekordingen så fort jag ringde dig liksom. Blomma. Okej, nu ska vi ringa konungen William här. Hallå? Tjena, tjena William, vad händer? Tjena Kingen, vad händer? Nej, det är fina firrar med mig, vad händer med dig då? Nej, jag tänkte spela lite kanske, kom ni sen. Är det CS eller? Nej, inte än faktiskt, min dator är ju typ uppbränt så det går typ inte. Vad blir det för något då? Ja, jag vet fan inte, lite YouTube kanske. Vänta, inte Fortnite hoppas jag. Nej, för fan. Yes!
Yes! Var folk i DG? Eller är det bara jag? Förra gången när vi ringde, då gjorde vi den i typ så här september typ någon gång där tror jag. Det är ljust ute, det är fortfarande varmt ut. Folk är allmänt piggare och glada. Kolla ut här nu! Blir man pigg och glad av det här vädret? Nej, exakt, man ser inte ut för det är helt kolsvart, kallt och regnigt och bara deprimerande. Jag förstår varför folk är degiga, sjuka. Det är inte kul. Fan alltså, vi behöver en steppa upp lite här. Nu letar vi efter någon riktig konung. Simon har vi. Simon Nordblad. Nu jävlar kör vi Simon. Nordlund var det, förlåt. Inte Nordblad. Nu ska vi, okej, lyssna nu. Hallå. Tjena, tjena Simon, allt bra med dig? Vad fan säger du? Är det bra med dig Simon? Va? Simon Nordlund. Simon Nordlund, vad händer? Han sitter där bredvid mig, han har gett mitt nummer tydligen. Nej! Jo. Ah, är det, vad heter du då? Jag heter Marcus. Tjena Marcus, ända Norrland eller vad händer? Jajamän. Vad händer där om man får fråga? Jag inte så mycket. Vänta, okej. Okay. Det är inte Luleå, eller hur? Nej. Det är, skulle man kunna säga Kiruna kanske? Nej, ännu mindre kanske. Piteå? Nej. Haparanda? Jajamän. Nej! Ja, men vad fan, vad gör din polare? Vad heter han Simon? Vart är han då? Vill du snacka med honom? Ja, får jag snacka med Simon? Jag måste ha ett snack med honom. Jajamän. Tjena, tjena. Simpa, vad fan håller du på med? Ja, inte så mycket. Nej, men vad fan, du ger ju polarens nummer sådär va? Ja, jag var ju tvungen. Han behövde lite sällskap. Han behövde lite sällskap, ja det är så, jag förstår det. Nej, ja, men jag får väl bara säga pling plong typ och bara, ja. Ja, kung. Ja, vi hörs. Jajamän. Tjena, tjena. Hälsa Norrland förresten. Alright, nu kör vi. Nummer, vad blir det? Så här, sjätte, sjunde personen vi ringer nu. Nu ska vi se, bla bla bla. Isse, jag tror inte Isse. Stod någonting med Isse bla bla på hans Instagram. Tjena, tjena Isse, allt bra eller? Hej, vem är det? Det är Samuel, du skrev ditt nummer till mig i DM. Ja, är det sugare, är det du? Vad säger du? Man, du kuff man. Alla vet, mamma sa att alla vet att du har fake vikter. Oma vet att du bottar bål. Fake vikter? Man, du lägger ditt 120, jag vet inte vad på bänk, men alla vet att du är fake och alla. Nice. Vad garvar du åt? Ska vi vilja ha en bänktävling eller? Du och jag har valt det, äkta vikter också. Ja, fuck you. Ja, vadå fuck you? Vem är det fuck you till? Men koningen. Hey, jag driver bro, valla. Jag diggar dig bro, mamma, jag driver bara. Okej, jag tänkte att jag what the fuck. Oh shit. Du driver man, du är king alltså. Du är king mannen, du är K. Utan du, utan K, du är ingen mannen. Ja, vänta, är jag kingen med K eller utan K? Med K, och utan K är du ingen. Nej, exakt. Ja, nej men ja, det är jävligt schysst. Men jag får väl säga detsamma. Är det sant att fake vikter eller? Nej, vadå fake vikter? Grabbarna har hört från en annan där någon typ av fake vikter. Har grabbarna sagt att jag använder fake vikter? Ja, valla, sisådär man har hört. Sisådär, okej. Ja. Nej men det är... Nu, jag tar ju inte ens mycket vikter så det vore jävligt knas om jag tog fake vikter när jag tar låga vikter liksom. Förstår jag menar? Nej, man har hört bara. Man hör bara, exakt. Du är king, du är king. Tack som fan. Men, tjena, hej. Det var kul att snacka. Ta hand om dig. Detsamma, tjena. What the fuck? Jag trodde det var som en Gregor 2.0, om ni minns. Eller vem var det? Var det Gregor eller vem var det? Jag har ringt typ nästan alla gånger jag har ringt där det var något sånt här. Nu ska vi ringa stackars Jonas som krockade med sin epa för någon dag sedan, skriver hans kompis eller vad det är, Ida. Så då gör vi det. 076. Ja. Tjena Jonas, allt bra med dig eller? Nej, är det Samuel? Det är Samuel, tjena. Nej, fan eller? Jo, för fan. Nej. Jo. Fy fan, vad jävla fullmäktigt. Nej, vad sa du att det var? Fullmäktigt? Fullmäktigt. Vad är det för något? Mäktigt, ja det där gillar vi. Fan, vad kul. Var kommer du ifrån då? Nej, jag är från Östersund. Östersund? Nej, där var ju jag för typ en månad sedan. Sitter i epan på vägen med Östersunds. Den är släpvagn och kör. När ringer du då? Nej, jävlar vad trevligt. Men du, jag hörde att du krockade med epan häromdagen. Hur fan visste du det? Du, jag vet allt och lite till. Jag har lite inside info om du försöker med den här. Jävla jultomte. Jävla jultomte. Ja, men är det Ida? Är det Ida som har skrivit?
Ida, vem är det? Ida Gustafsson. Ingen aning, vad, vem är det? Eller vadå? Nej, det är oklart. Är det din brud? Är det din brud eller? Nej, fan. Vad är det då? Fan, visste du jag hade klockan? Nej, men alltså, jag är jultomten. Du lär inte vara turken som jag krockade i. Du lär inte veta vem han jag krockade i var. Nej, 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 det vet jag inte. Vem var det då? Nej, det vet inte jag. Ja, krockade du någon och sen körde du bara därifrån? Nej, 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 nej. Men jag fattar inte hur du vet att jag krockade. Jaha, nej, nej, nej. Nej, okej, det var Ida, det var Ida. Ja, jag kände väl så. Men... Är det video på gång? Ja, det är video på gång. Men vänta, berätta lite. Hur gick krocken till? Men var det ditt fel eller var det hans fel? Ja, fan. Hans mitt eller ja. Det var väl jag som skulle ha utfört i regningen. Så det var typ ditt fel? Ja, ja, nej, men jag fattar. Men det är inte lätt att vara kungen på vägen. Det är inte lätt att vara kungen på vägen, eller hur? Nej, det är fan inte lätt att vara. Man kan inte vara det varje dag liksom, förstår jag menar? Nej, exakt. Ja, men det är sjukt faktiskt. Klockan var ju typ ett på natten. Vet ja, det vet man ju inte. Man vet ju inte sånt. Ja, det är sinnes. Fan vad jävla fullmäktigt att prata med dig. Ja, fullmäktigt. Det är något nytt ord jag har lärt mig idag då. Jag har aldrig hört det tidigare. Vad betyder det? Är det bara mäktigt typ? Ja. Alltså, ja. Bra liksom typ. Ja. Nej, men du. Fan, konungen alltså. Kul att snacka med dig för fan. Ja, detsamma. Då får jag säga tjena tjena då. Ja. Skönsnubbe. Jonas alltså. Krocka med epan häromdagen. Var det ditt fel? Nej, eller ja, men jo, men det var väl jag. Nu ska vi se, jag har typ två proller kvar på min lur. Så nu får vi hitta några ASAP. Okej, här har vi någon som fyller år imorgon. Så vi ska ringa och bara sjunga helt enkelt, tänkte jag. All right, då ringer vi Klara som fyller år imorgon. Klara, nu ringer vi dig då. Okej, nu ska jag ta en ton här. Klara? Ja, må hon leva. Ja, må hon leva. Nej, tjena, tjena Klara, allt bra med dig eller? Ja, jag såg att du fyller år imorgon. Så, ja, grattis i förskott. Ja, grattis i förskott. Kan du bara ge mig ett kurs? Jag fick kul att höra det här. Sådär, nu jävlar. Ja, nu jävlar. Tjena Klara, fan grattis förskott. Tack så mycket. Nej, ja, varsågod. Men hur mycket fyller du? Jag fyller 17 här, vet du. 17, det är en ganska tråkig ålder om jag ska vara helt ärlig. Alltså det är inte mycket när jag tänker dem heller för en del. Att jag inte men vadå? Ja, just det. Ja, just det. Det är 16 man får övningsköra. Ja, det är det va? Ja, det är 16. Ja. Nej men fan ja. Vad kul. Vad händer annars då i livet? Jag sitter på mitt rum, gör musik, målar. Och jäklar. Det gör jag 5 gånger i veckan, vet du. Nej, på riktigt? Jo. Fan vad... Jag har inte så mycket annat att göra än gymmet. Ah, okej. Okay. Men fan vad kul att höra. Fan vad kul. Man har ju fått lite inspiration i den här gymbloggen. Ja, det är så. Ja, ja. Fan vad nice. Det där är ju kul att höra. Men vad fan, okej. Okay. Musik, vad är det för typ av... Alltså, sjunger du eller så här piano? Jag är lite alls möjligt. Alltså, jag sitter vid datorn och sen så sitter jag... Jag är ett keyboard och sitter och sjunger och sånt. Ah, ja. Får man höra en ton eller någon sån där? Nej. Vad vill du höra? Åh jäklar. Okej, vad vill man höra? Jag vet inte. Det som låter bäst kanske. Eller så här, någonting jag kommer känna igen. Någon låt. Ja. Kan du låta mig tänka till den här? Ja. Jag hoppas du har Key with Firestorm. Vad sa du? Jag hoppas du har Key with Firestorm. Ja, herregud. Ja. Oh, how did I hide a firestorm? Let it dry. We're feeling love. Nej men grym Klara, grym! Konung alltså, konung! Vet du vad du kan göra för mig för att jag förlorar? Är det då för något? Du kan promota min låt You, Klara E på Spotify. Klara E på Spotify? Ja, jag sa som det. Klara E. Ja, vi kör ju en liten recording här till YouTube nu. Så det är bara, om du säger det. Ja, så säg det en gång till, lite högre. Jag tycker alla kan ta och lyssna på min låt You på Spotify, Klara E. Klara E på Spotify, ja. Ja, det kommer snart, ja men fan. Jag kommer heller inte lägga en follow. Ja. Nej men fan vad nice. Så du målar, gymmar och gör musik. Fan vilken nice lifestyle ändå. Ja, det är jag som målar av dig. Nej. Jo. Jag är målar av mig? Ja, jag har ju skickat till dig eller snackat. Jag tar en sån. Nej. Jo. Är det du? Vänta. Nej. Vad sjukt. Jo, det är jag.
Vänta, jag måste... Är det du som heter typ så här? Vad heter du nu igen? Jag heter Ekström Ark. Där. Ja, men där ja! Ja. Sampe på gång. Men det där var mars 2019. Den blev aldrig klar, eller? Den är nästan klar. Jag håller på med din tröja, vet du. Ja, okej. Okay. Vänta, du har suttit med den här typ i ett år. Alltså, nej, jag har bara inte pallat slutföra den. Ja, okej. Jag hoppar med den och läsa, men jag vet inte om den här målen. Det går lite allt emellan, liksom. Och sen bara fick jag ryggen och jag körde på måla. Ja, nej, men alltså, du är ju svinduktig på... Det här är ju nice, liksom. Nej, men det var fan kul att snacka med dig. Jag önskar dig all lycka med allt möjligt, liksom. Jag trodde fan inte att jag skulle ligga. Det var så här... Jag tyckte jag satt och käkade, jag bara, men... Ja. Nej, men jag ringde. Nej, men du, ha det så bra och stort grattis igen, så... Ja. Tack så jättemycket. Inga problem. Tjena. Klara, vilken jävla stjärna. Nej, fan vad kul, det var nice. Helt ärligt. Och alltså, hon hade liksom ritat av en bild på mig. Så här, fan. Det gjorde hon förra året i mars. Så det var jäkligt sjukt. Kul grej. Stort grattis i... Förskott klart. Nu kanske hon redan har fyllt år när jag lägger ut den här videon. Hallå? Tjena Hampus! Tjena Sampe! Är det bra med dig eller? Ja, det är bra själv. Nej, det är fint. Nej, jag såg att du spammade ditt nummer typ 10 gånger i chatten så jag tänkte bara, vad är det här för konung liksom? Ja, vad vill jag? Ska ringa? Ja, nej men det gjorde jag ju för fan. Tjena. Nej men vad händer med, vad är du då? Jag ska mackor. Mackor, ja fan vad trevligt. Var kommer du ifrån? Det är Kungälv. Kungälv? Han är i Göteborg. Ja, exakt. Ja, det har varit mycket göteborgare idag faktiskt. Här. Ja. Men fan, blir det någon gymson eller vad är planen? Ja, det blir någon gymmet sen. Är det så? Nej. Ja. CS då? Nej, inte. Va? Jag gymmar inte längre. Ja. Nej, det är gym. Det är gym för dig, men CS då? Ja, CS på skoldatorn. CS på skoldatorn, ja det var det sjukaste jag hört. Ja. Börjar också eller? Börjar det? Ja. Jag vet inte, blir det börjar idag? Nej, det blir mackor. Torra mackor, gym och lite CS. Ja, men det låter som en bra kombo då på skoldatorn. Ja, CS på lägsta inställning, ja. Ja, det är så pass. Är det en sån här Chromebook eller? Ja, exakt. Ah, nice. Ja, det är ju drömdatorn om man säger så. Använder du så här mousepaden på laptopen också och lira med det? Nej, då skulle jag bli lite tjena liksom. Nej, men boys, fan, eller har jag snackat med två stycken nu samtidigt eller vadå? Jag hör någon annan i bak. Ja, det är tre stycken. Ja, okej. Ja, men det är trevligt. Ja, vi kör här då. Kör nu. Skrik. Ja, får vara med. Mitt Instagramkonto, alfons.tunberg. Ja, okej. Och varför ska man följa dig? Det är så roliga grejer. Senaste bilden, fint. Jag ligger i. Och glassar i poolen. Ja, det är... Oj. Ja. Nej, men då förstår jag varför man ska följa dig. Det förstår jag. Att du inte har verified på Instagram är fan skumt alltså. Ja. Okej, okay, ja, men det är mycket shoutas fram och tillbaka. Men fan vad nice. Men men boys, jag får väl bara tacka och bocka liksom och... Ja, tack väl. Så hörs vi. Ja, tjena. Nej, men jag känner mig ändå rätt nöjd då. Vi ringde upp en kanske totalt 10 pers tror jag. Något sånt där. Folk blev glada, folk bara arga på mig. Sen blev glada på mig. Vi grattade på föreslagen, vi fick höra en låt. Det hände ändå lite King Kong pling plong grejer helt enkelt. Så ja, vill ni ha en till sån här video så får ni gärna bara lämna like som jag sa innan. Och bara prenumerera på kanalen om ni inte redan har gjort det. Fan. Okej, mitt mål för i år, lyssna riktigt noga nu. Det är 300 000 prenumeranter. Det låter helt sinnes. Kan vi nå det? Det är bara ni som kan se till så att det blir möjligt. Så glöm inte att trycka på prenumerera-knappen om ni inte redan har gjort det. Annars får jag väl bara säga tack och godnatt. Ching chong, motherfucking pling plop.